Tjena YouTube, välkomna till ny video. Vi kör ju tisdagar och fredagar nu, kom vi fram till på omröstningen på kanalen. Så detta blir den första tisdagsvideon. Jag kan inte garantera att det blir två videos i veckan, men jag ska försöka hålla det uppe. Annars blir det i alla fall en i veckan. Men jag tänkte vi börjar med detta. Jag fick detta av en kille som vi gjorde ett byte med. Han ville vi skulle filma det på kanalen. Så här är en Magic Whip från Kravad. Airbomb från Kravad. Roman Candle från Kravad. Två blixtskott från Bifa. Och lite polska smällare. Det är sådana trippelsmällare. Men vi börjar med Roman Candle, så kör vi. Då ska vi se om det funkar. Ser lovande ut. Kändes inte som 5 skott, men jag räknade inte i och för sig. Vi går vidare till en sån Magic Whip. Fan. Den var ju riktigt trevlig. Riktigt trevlig. Ska vi testa en sån Mr. Polski? De ser ut så. Det ska vara 3 smällars. Vi ser. De är lite sega. Det var 3 smällars. Ska se om inte vi kan få alla pinnar. Lite roligare. Om vi lägger ut dem lite prydligt emot varandra. Det brukar räcka att man får fyr på en sån i sådana fall. För att få igång alla. Jag har haft rätt många sådana också. För några år sedan. De är trevliga. Här är flugpaketet. Men ja. Vi kör. Här har vi blixtskott från Biffa. Det ser rätt gamla. Själv har aldrig testat sådana, så det ska bli rätt intressant. Se hur starka de är. Åh, jävlar! För att vara gamla så är de jävligt starka. Jag vet att det låter jävligt dåligt på kameran. Jag har en ny på G, så vi får hoppas den blir bättre. Shit alltså. De var riktigt sjuka. Jag ska försöka få tag på plassarna. Ska vi se. Vi kan trycka ner airbomben här också. I och med att den inte har någon fot. Det är den sista grejen vi har. Hej, det var ju ren knall igen. Väldigt svag knall, men det var knall. Fett. Jag får tacka killen som gav oss detta. Jag vill inte gå ut med namn och sånt. Jag vet inte om han vill bli känd på YouTube. Men ja, det var allt för den här videon. Har ni inte likat, prenumererat, kommenterat, gör det. Så syns vi på fredag.